Vilken tajming. Inside Looket. Vi ska snacka upp helgen här som kommer. Och det är ju så att A-laget är spellediga. Men vi har en intressant U-lagsmatch på söndag hemma i Kopparhallen mot Malung. Och vi hälsar Elias Mkara välkommen. Tackar. Och det är ju så, om vi tittar i tabellen som vi får upp här på väggen, så ser man att Loket har ett poäng och Malung tre, och det är jumbon mot nästjumbon. Ja, ett riktigt bottenmöte får vi säga då. Hur är din känsla inför matchen? Om vi börjar med din personliga form. Ja, min personliga form, den är väl hyfsad tror jag. Mm, vad säger jag? Du har ju gjort två mål hittills. Ja. Ett ganska snyggt mål senast mot Hofors, om jag får säga det själv. Ja, jag satt där du skulle. Om du tänker lite om den matchen. Det var ju, vi tar ju vår första poäng där i borta matchen mot Hofors. I en helt galen match. Hur tyckte du det var att spela? Ja, det var en rolig match. Massa mål och massa... väldigt spännande saker hände på matchen och ja, det var bara roligt att spela. Ja, jag förstår det. Publiken tyckte också att det var roligt. Ja, hur tror du inför helgens match mot Malung här då? Kommer första segern då eller ja, tänker du? Jag hoppas det i alla fall. Jag har aldrig mött A-laget Malung faktiskt. Nej, och jag tror aldrig Loket har ställts mot Malung. Så det blir ett historiskt möte. Så. Ja. Ja, om du får tippa resultat då, vad tror du? Oj. 10-5 till oss. 10-5? Mm. Ja, men det låter bra. Då hoppas vi på det. Ja. Ja, då har vi Theo Hildensjö med oss i studion. Välkommen. Ja, tack så mycket. Lite anmärkningsvärt med dig är ju att du är född 06 och du är... Lokets yngsta seniorspelare alla tider. Ja, ja. Hur har det varit att komma in i ett seniorlag och vara så pass ung? Ja, alltså i början var det ganska tufft att anpassa sig till tempo, men jag tyckte jag kom in ganska snabbt. Jag kom in i tempo och så nu tycker jag det flyter på bra. Mm. Division 4 i år är ju en ganska tuff serie. Ja, vi har haft tuffa matcher hittills. Så att det har präglats av mycket mål och ganska högt tempo i matchen. Ja, du har spelat två matcher, vill du berätta lite? Ja, jag tänker första matchen var uppe mot Alba tror jag. Då fick vi stor förlust mot Denmark, så den var inte så mycket i matchen. Men sen mot Hofors då, andra. Mm. Ja, då så gjorde jag en assist till Iller och så tycker jag att jag spelade bra. Jag skulle haft något strafflag tycker jag också, men... Ja, det går bra i division 4 faktiskt. Mm. Ja. Jag håller med, det har sett jättebra ut för dig. Ja. Nu väntar ju match mot Malung. Vi har ju tagit en poäng i serien som vi tog senast mot Hofors. Ja. Och Malung har tagit tre. Alltså det är alltså jumbon mot nästjumbon i tabellen. Ja. Dina tankar inför söndagens match? Alltså jag har inte kollat på tabellen jättemycket, men alltså det är en viktig match det här. Vi behöver ju vinna mot Malung om vi ska hålla oss kvar, så det är en viktig match. Mm. Jag tror att vi har stor chans att vinna om vi spelar vårt spel. Yes, och om vi tänker oss Mkara, han tippar 10-5 till Loket. Vad tror du att det blir? Ja, jag lägger mig på 7-3. 7-3 känns rimligt till oss i Loket. Yes, det låter jättebra. Tack så mycket. Ja, varsågod. Ja. Ja, vi sitter här med kapten Sebastian Lundvall. Yes. Match mot Malung här nu på söndag. Mm. Hur är din form? Jo, den är väl hyfsat. Jag var hemma och var sjuk hela förra veckan, så den är väl lite... flåsade lite sådär, men... Jo, det kändes rätt okej. Du har spelat lite forward, back och ja, lite överallt på planen hittills. Spela där behövs. Ja, precis. Ja, det låter bra.
Vi tittar lite bakåt så här, så har vi ju haft det ganska tufft inledningsvis. Vi har ganska, förlorat ganska stort i många matcher, men ändå senaste matchen så plockade vi en poäng borta mot Hofors. Vad tyckte du var i den matchen som funkade som inte har funkat innan? Offensiven funkar väl. Vi gjorde mål. Det var väl det. Sen har vi bättre defensivt också. Men ja, inte riktigt där vi vill vara defensiva. Släpper in lite mycket mål fortfarande. Mm. Då kan jag tänka mig att det är någonting som du gärna ser förbättras på söndag då mot Malung. Ja. Är det några ytterligare bitar som du känner att vi måste jobba med för att ta 3 poäng på söndag? Ja, nej, sätter vi defensiven och spelar lika bra offensivt som sist då tror jag. Då kan vi nog vinna. Det tror jag. Känner du är ju lagkapten och en av de äldre i laget. Känner du ett stort ansvar att liksom lyfta fram? Det är ganska många unga spelare i laget som är nya på seniornivå. Ja, jag känner mig rätt gammal. Så. Ja. Jag känner ett stort ansvar. Och det gillar jag just det. Sen rollen tar jag gärna. Yes. Vad tror vi för resultat? Ja, vad kan det bli? 9-7 till oss. 9-7? Hur många mål gör du? Om jag är ett så är jag nöjd. Ja. Men vi säger 2 då. 2? Ja, vi 2 från Sebban Lundvall. Då vet vi det. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja. Tränare Niklas Hildensjö. Det är match mot Malung. Jumbon mot näst jumbon som jag har pratat om tidigare här i intervjuerna. Dina tankar inför matchen? Att det är en U-lagsmatch. U-lagets funktion för loket är viktig. Därför att det är där vi har en miljö för de spelare som står på tur att kliva upp i vårat A-lag. Så jag tycker inte om att liksom leka eller inte ta de här matcherna på allvar. Så jag går in i princip lika hårt för Malung-matchen som jag gör för A-lagsmatcherna. Så jag ser fram emot det jättemycket. Det är ju ett lag som ligger i botten. Jag tänker, vinner vi så går vi om dem. Så det är målbilden. Ja, vi kan se även i tabellen här på väggen att vi skulle faktiskt kunna kliva förbi även Storvik via en seger. Om de förlorar i helgen. Så det finns alla möjligheter att avancera lite. Ta ett skutt upp från sista platsen. Är det någon spelare i det här laget som du känner att men den här killen ska vi nog kika lite extra på. Kanske vi kommer att få se i A-laget framöver. Gunnell och Herman har ju startat i U-laget. Gjort bra prestationer där. Och nu är ju de hyfsat etablerade regelbundna A-lagsspelare. De som så att säga fortfarande är kvar i U-lagsmiljön och som står på tur, det är ju Anton är väl den som jag tänker ligger närmast. Sen är det ju på det viset också att vi har Jakob som ju ganska nyligen har kommit in och han har ju varit sjuk första tiden så att han är ju så att säga i U-laget om man nu uttrycker sig på det sättet. Så att Anton och Jakob är väl de två som... Jag antar att vi har aldrig mött Malung med loket så att jag antar att du har ganska dålig koll på motståndet. Men är det, om du skulle få sia lite här om matchen eller vad vill du se för karaktär på matchen för att det ska passa oss? Så här är det, jag har ju ändå hyfsat liksom mycket kontakter ute i hela innebandylänet så att jag har ju pratat med de människorna som jag känner i stort och har ju försökt få lite information om Malung och känslan är att Malung är ett lag som spelar väldigt fysiskt. Det är liksom det fysiskt närkampsspel som är deras melodi. Ungefär som kanske Långshyttan spelar. Alltså det går in i dueller och det är hårt och så vidare. Så att det blir ju intressant att se hur
hur våra U-lagsspelare hanterar det hårda spelet. Att klara av att stå upp och klara av att inte liksom gå över gränsen. Faluns tränare i förra avsnittet, han sa ju just det vi pratade om också, att de är juniorer och de har inte det riktigt det fysiska spelet i sig, och att det är en utmaning att träna sig i. Och så det blir ju någonting som våra killar får liksom försöka stå upp i. Och med det sagt så tänker jag att det som jag hoppas blir våran styrka, som blir våran fördel i det här, är ju att vi ska försöka vara välorganiserade och spela ett snabbt och bra spel med boll. Yes, är det några, förutom det fysiska spelet och välorganiserat, är det några speciella punkter som du tror kan bli viktiga? Jag tror tempo. Alltså, när vi pratar tempo så är det ju i huvudet, snabb beslutsfattning. Och så är det ju i fötterna, att röra sig snabbt. Och så är det ju att ha ett högt bolltempo. Så det är ju, tempo för mig är tre saker. Tänka snabbt, springa snabbt, förflytta bollen snabbt. Och du blev ju också historisk i senaste avsnittet, vet du varför? Nej. Du var den första som tippade rätt på resultatet. Säger väl en del om hur dålig vi är på att tippa kanske. Ja, kanske. Men ja. Du ska få en chans igen då, så jag kan pricka igen. Ja, jag tänker att resultatet mot Falun var ju baserat på ganska mycket undersökning och ganska mycket tänkande. Och hade ju ganska bra koll på Falun. Så jag fick ju frågan inför avsnittet, inför matchen, om jag ville stå kvar i resultatet. Och jag var ju trygg med det. Så att jag tycker nog att jag spot-onade det. Men Malum, som jag aldrig har sett förut, så säger vi väl då en tuff match. Jag tror att det kommer bli mycket mål i båda riktningarna. Så jag tror inget av lagen gör under 7 mål. Så vi gör 11 och Malung bufflar in 8. 11-8 till Oget. Har jag rätt på den här nu? Då är det klass. Då bjuder jag på fika. Ja, do remember. Ja, vi nöjer oss så. Tack så mycket. Tack. Ciao.